Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej och välkomna till vloggen idag. Jürgens heter jag. Idag så tänkte jag inte ha en så himla lång vlogg, utan det här kommer bli en ganska kort vlogg. Anledningen till det är för att jag håller på för fullt och fixar i ordning min födelsedagsvlogg. Sen håller jag också på att göra en... Kommer bussar hela tiden. Anledningen till det är att jag håller på att göra en födelsedagsvlogg som kommer komma upp på lördag. Det kommer att bli awesome, kan jag säga. Awesome! Och sen så håller jag på att göra en grej till Hasselnuttens kanal också. Som, det tar lite tid, för jag vill att det ska vara riktigt, riktigt bra de här två sakerna. Så att det blir lite korta vloggar den här veckan. Och nu vet jag inte hur mycket det blåser för er, men för mig blåser det en del. Men i alla fall, det var en sak som jag tänkte bara prata om, som jag har funderat på ett litet tag och som jag känner att jag vill komma ut med nu. Game. Spelbutiken Game. Jag har alltid älskat er. Jag har alltid... Shit, vad det blåser. Sluta blås. Spelbutiken Game. Jag har alltid älskat er. Ni har alltid behandlat mig väl. Jag har alltid fått bra service och priserna har varit bra. Jag köpte mitt PlayStation eller PS. Jag köpte mitt PSP hos er. Jag har köpt väldigt mycket grejer hos er. Många, många, många spel. Jag har ju inte varit en PC-nörd överhuvudtaget tidigare, så att jag har ju inte köpt mina spel på datorn, utan jag har köpt utav er för det allra mesta. Men nu varje gång jag går förbi Game så känner jag det tungt i mitt hjärta. Ni har för höga priser helt enkelt. Vi har i Väsby nu fått GameStop för ett bra tag sedan. Och GameStop har bättre priser än vad ni har, och det gör ont i mig att behöva gå förbi eran butik och in på GameStop för att handla där. Dels för att jag har inte fått samma vänliga bemötande på GameStop, och sånt betyder väldigt mycket. Och det betyder ju också att jag på GameStop kan köpa mina spel för billigare peng men få sämre service. Så att jag blir inte glad när jag går in på GameStop heller. Och det här är lite skumt, för att jag har alltid blivit glad när jag går in på spelbutiker. Alltid. GameStop. Eller jag har inte riktigt gillat GameStop faktiskt. Nej, jag har aldrig riktigt gillat GameStop. Games har jag gillat. Kort sagt, Game, så har jag gjort slut med. Och det gör ont i mitt hjärta att behöva säga det. Men jag vet inte. Vad tycker ni om det, ni som tittar? Vilken är er favoritbutik att handla spel i? Och då räknar jag inte med Steam. Utan fysiska butiker. Var brukar ni handla era spel någonstans? Skriv i kommentarerna här nere, så ses vi imorgon. För imorgon ska jag gå på bio med min bror. Så då ska ni få lite vlogg från min bror. Hej! Vad tiden går fort. På lördag så fyller jag år igen. Tidigare år så har du kunnat skicka in födelsedagshälsningar, små videofilmer där du säger grattis eller ha en bra dag eller liknande. Det kan du göra även i år. Ta och titta på skärmen så ser du hur du skickar in din födelsedagshälsning. Så kanske du kommer med i vloggen. Vi ses!